ännu ett roligt avsnitt av LTH:s julkalender 2012. Idag ska vi prata lite grann om tryck och temperaturer och lite sånt. Och till vår hjälp har vi vårt gaskök där vi står och kokar lite vatten i en ekorr. Ganska lite vatten bara, det kommer inte behöva så mycket. Vi kommer behöva vattenångarna där. Vi har också en vas här som är kallvatten i med lite isbitar i. Och vi har några ägg här. Så. Och en burk med kokande vatten här på våran elspis också. Och allt det här är bara vatten i och ägg, så att det här är något ni ska kunna göra hemma. Ja. Om ni tycker att det ser roligt ut eller så. Och var försiktiga. Som alltid. Vi kommer börja med det här. Jag kommer stänga av gasen på vårat kök. Så att det kommer sluta koka. Så att jag har en handske för att det här kommer vara ganska varmt nu kan jag säga. Kommer jag vänta lite grann till slutet. Jag kommer göra så här grann så att det kommer lite tydligare bara. Liksom. Så ni ser vad det är för något som händer. Sen kommer jag sätta på ett ägg här. På den här och sen kommer jag kila den i kallvattnet där. Ja, det kommer att vi kommer få ett undertryck och att ägget troligtvis kommer sugas in i den här. Ni kommer få se snart. Ser lite konstigt ut nu bara. Konstig sorts morgonbörjning. Ägget är kokt och skalat. Klart. Men som ni ser här nu så... Blom! Lite roligt. Ja, mycket häftigt. Mycket häftigt. Är du imponerad, Ulf? Ja, lite. Jag förstår det. Nu vill jag se ditt experiment. Nu ser mitt experiment. Ska vi ta den här kokande vattnet som är i burken och vända det upp och ner rätt så snabbt i och doppa toppen i vattnet här. Ska vi se vad som händer. Och det är lite samma princip som sker här, fast med två olika moment. Oj! Där kom den! Oj. Det var ganska häftigt faktiskt. Ja. Och så här mycket vatten hade vi då inte i från början. Nej, det var väldigt lite vatten i. Det var lika stor mängd vatten som jag hällde ut nu, som burken har minskat. När exakt. Den klinkades ihop. Det var lite häftigt faktiskt, det har jag sett förut. Det är så kallad omvänd explosion kan man säga. Ja, det är en implosion faktiskt. Mm. Och det som händer är att vi har vattenånga här som tar väldigt mycket plats. Och när vi sedan väljer att kyla den väldigt fort i vårt kallvatten här, då kondenserar ångan väldigt fort och drar ihop sig för att vatten är väldigt mycket mindre plats än vad vattenångan gör. Och då drar det ihop sig väldigt fort. Yes. Det som händer. Och det är två olika sätt att visa det på bara. Med kokta ägg eller med en burk Ramlösa. Ja. Så. Det var det för idag. Så är det. Tack för idag. Tack. Vi ses imorgon.